Goddagens, Niklas är här. Det blir ett superkort avsnitt här idag från vår server. Jag har egentligen bara en fråga till alla här. Är det någon som har lyckats få igenom några djur genom några portaler här? Jag har provat nu ett flertal gånger här. Ska vi se om vi inte får för många här bara. Ska vi se här. Så, nu släpper vi in fåret här. Nu ser ni att han försvinner. Sen så går man själv in. Och så hamnar man i Nether. Och inte tusan är här något får. Jag har släpat in massor med kusser och får här nu. Och inte en enda har jag sett till i Nether alltså. Det här verkar inte funka som det ska. Så frågan är om det är bucket som är superbuggy. För att problemet är ju där att jag har själv haft problem att gå till Nether. Alltså det har varit rätt så buggigt va. Och frågan är om det drabbar djuren här också. Nu har jag ju inte uppdaterat det senaste bygget här av eller testversionen av bucket idag då va. Men kanske ska göra det också. Men i vilket fall jag fortsätter här. Jag ska ha min sann har kusser upp till mitt skyblock. Så att vi får väl se hur det ska gå till. Vi säger så länge. Glöm nu inte att titta på mina andra filmer förresten. Det kommer ju minst en film om dagen här. Så att det är bara att se till att titta på de andra filmerna också. Okej, hejdå.